Beppo. Mica po! Yeah. And they go? Oh, hey, are they go, sir? God help the first one that gets a fucking spirit. Det är så jag bara får mig skål och skål. Vad var det? Skjuta på. Ja,
Ja, flytta. Ja, det är lite annorlunda. Ja, lite annorlunda. Man sitter på alla den nyansen. Alex kör det på! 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 Ja, det är jävla underbart. Ja, det är jävla underbart. Ja, det är jävla underbart.